dags för träning. Yes. Med Richie the Rich. Richie for, you know, the man. The man, min tränare. Vi ska köra lite fullfartskörning och ja, mosa på bara. Så ni får hänga på, vi tänkte filma lite. Ni fick vara med mig på gymmet innan i morse. Det var inte så mycket att filma för jag sprang bara. Men här kommer det bli mer filmat. Så häng på. Fin. Pass kvar. Det går bra. Det är världens längsta korsning. Världens längsta. Nej, men det är lite, jag tycker det är svårt. Det är lite halt. Men det känns bra ändå. Det går bättre och bättre. Börjar hitta mer flyt nu och det är kul. Det är bra. Det kommer lite småstink då, typ nu. Typ nu. Men det är ett pass kvar. Börjar bli lite hungrig faktiskt. Gör man. Vi missade ju att ta med oss lite lunch. Så det får ju bli något på vägen sen. Men det har man inte dött. Jag såg en Burger King. Jag ser en banan. And the last training session is over.
Ja, vi är klara. Bra hit. Hit? Men... Okej, okej. Men ett litet opolitligt däck. What the fuck? Snyggt. Lite halt kanske, eller? Lite faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det var lite svårt att få grepp framåt. Jag kände det, eller på passet till och med, att på, även på raken, att den började gå så här som en orm. Och då bara, okej. Okay. För däcket var redan rätt så använt innan. Och sen när man kommer så här till en hårdbana så är det inte mycket att säga till dem. Nej. Nej, men... Bra träning. Bra träning. Rolig bana. Great. Jungi Rishi var här och gav tips. Great. Great. Har du inte? Inte på en grusbana. Vad men tycker du om dagen? Jag tycker jag är bra ändå. Bra. Shit, på mig i tv. Det är ju fan. Kommer du kolla på det här sen då? Jag vet inte. Nu är vi hemma. Mm. I Ulricehamn. Ulricehamn. Min lampa funkar inte i taket, det är därför. Åh oh, nej. Oh no! Men ja, det var en bra dag idag. Ja. Great! Så vi säger så för nu. Så, jättekort vlogg. Jag vet inte hur mycket du har filmat. Jo, jättekort. Jättekort. Ska vi inte fortsätta filma i resten av det? Nej, men det blir alltid att man... Alla stänger av efter krossen. Vad ska vi filma för något? Nu ska vi åka och umgås lite med min bror och kompisar och så. Ja, det blir lite när det är sådär 20 pass är det... Ja, man hinner inte göra något annat än att mecka och äta. Nej. Något mellan passen. Så tyvärr så blir det inget filmat emellan. Men det blir lite kross och... Det gillar ni. Det gillar ni, hoppas jag. Men ha det så bra. Tack för att ni har kollat. Glöm inte. Tumma upp. Kommentera. Prenumerera. Klocka. Så hörs vi. Hej då.